Vi ska byta ämne och prata om ADHD, en diagnos som ofta förknippas med stökiga pojkar som har svårt att koncentrera sig i skolan. Men just den stereotypa bilden gör faktiskt att många flickors ADHD upptäcks för sent, menar psykiatern Lotta Borg Skoglund som har jobbat med den här patientgruppen i många år. Välkommen hit Lotta. Och välkommen hit också Melanie Mulkert som diagnostiserades med ADHD. Du är också artist och har skrivit soundtracket till den här boken som Lotta har skrivit. ADHD från duktig flicka till utbränd kvinna. Fint att ha det här, viktigt ämne. Lotta, vad är den främsta anledningen till att för få tjejer diagnostiseras med ADHD? Det finns nog många olika anledningar till det. Men en är ju att när vi förstod vad ADHD var för någonting för över 100 år sedan nu så tittade man på den här diagnosen utifrån pojkar. Så att den mesta forskningen har gjorts på pojkar och män. Och det finns ju könsskillnader, det finns ju biologiska skillnader, men det finns även faktiskt sociala och kulturella förväntningar på hur flickor och pojkar ska vara fortfarande i år, liksom 2020. Och om man går ner rent konkret på hur ADHD kan skilja sig. För att jag nämnde pojkarnas bilden av pojkar, men hur ser det ut för tjejerna? ADHD är samma diagnos, samma tillstånd hos pojkar och flickor. Men vad vi ser det är att flickor i lite högre utsträckning, när de diagnostiseras så har de oftare formen av ADHD som kallas för ADD. Där inte hyperaktiviteten är så framträdande. Utan att det handlar mer om koncentrationssvårigheter, mer om ouppmärksamhet. Och det syns och hörs mindre för omgivningen. Så att vi tappar de här flickorna i större utsträckning och vi hittar dem senare. Och de biologiska skillnaderna gör ju också att flickor och kvinnor lever i en hormonell miljö som förändras både över livet och under varje månad. Så inte sällan så kommer flickorna till oss när de kommer i puberteten. Och då märker man dem inte tidigare i skolan, för då sitter de för sig själva och försöker få ihop livet så gott det går utan att skrika, hjälp mig, se mig. Ja, men ganska många kan berätta om det. Ja. Att de har haft stora svårigheter men ingen har förstått hur hårt de har kämpat. Melanie, känner du igen dig i den här bilden? Ja, absolut. Men det var, jag tror att jag verkligen så spot on den här tjejen som blir lite, har inte blivit märkt som ADHD tidigare. Jag var väldigt så här duktig i skolan och har alltid gjort väldigt mycket och varit väldigt glad. Jag hade en väldigt så här bra barndom och bra liksom, nära familj, stöttande föräldrar. Och för jag har hållit på med teater och musik och dans hela livet. Mm. Så jag fick liksom utrymme för all den här energin och gjorde väl också, hjälpte mig att fokusera på skolan. Och det kom faktiskt inte, det blev inget problem för mig förrän tonåren då. När jag var, började så här märka det här svåra med energinivåer och att jag hade svårt. Vad var det, energinivåer? Ja, men alltså just att jag behövde så otroligt mycket mer sömn än typ alla jag och min familj och syskon. Jag kunde sova hur länge som helst. Och ibland så kunde jag sitta uppe halva nätterna och göra planer på alltså kom igång med kreativiteten och sen så dagen efter så var helt slut och kunde liksom inte göra någonting. Du fick ju din diagnos först förra året när du var 28. Precis. Har det ställt till det för dig i livet? ADHD? Ja. Det är att du inte har blivit upptäckt. Ja, absolut. Ja, alltså jag har varit på en väldigt lång resa när det kom min hälsa. Det började väl främst för mig när jag brukade spela ett rockband. Och när det splittrades så försvann liksom hela min struktur i vardagen. Liksom. Så när jag inte hade det längre och jag behövde helt plötsligt sköta allt det här själv. Jag hade specifikt en person i bandet som var väldigt duktig på det här med struktur och plan. Och liksom, jag kunde fortfarande vara det här lilla drömmande barnet på något sätt. Men så när det försvann så hade jag så otroligt svårt att få ihop mitt liv. Och jag har träffat så många olika terapeuter och jag har gått till näringsfysiologer och jag har testat dieter och smoothies och yoga och meditation. Och liksom, jag vet att det är någonting som inte stämmer. Men de har inte förstått vad problemet var egentligen. Nej, jag har inte förstått det heller. Och det är ingen som trodde att jag hade ADHD. Men det kanske inte är så konstigt att man inte hittar dig eftersom, som du säger, forskningen är gjord på killar. Och där har man hittat de symptomen. Varför har man bara forskat på killar? Alltså det här ADHD, ADD, det upptäcktes för över 100 år sedan. Det finns beskrivet jättefint i medicinsk litteratur från långt tillbaka. Men då upptäcktes av neurologer.
Alltså barn som hade problem med olika neurologiska avvikelser som kanske epilepsi eller förlossningsskador, CP-skador, olika genetiska avvikelser. Mm. Då såg man att de barnen, de hade också andra typer av svårigheter med hyperaktivitet, med koncentrationssvårigheter, med impulsivitet. Så det här är en diagnos som är liksom beforskad eller upptäckt av neurologer kan man säga. Beforskad av oss forskare på pojkar och män. Mm. Och vi har missat att det faktiskt finns viktiga biologiska skillnader mellan pojkar och flickor. Men är det svårare att forska på tjejer? Nej, det är absolut inte svårare. Mm. Det har bara inte funnits som fokus och intresse. För det blir också så att när forskningen är gjord på pojkar, då blir de diagnoskriterierna, de sätten vi utreder och sätter den här diagnosen, också baserat på det. Så det är ett problem i sig, att våra liksom metoder och våra utredningsgång inte är speciellt anpassad för flickor. Vilket gör att kvinnorna får lida väldigt länge. Mm. Och du ser ju ditt arbete konsekvenserna av det också. Mm. Melanie berättade en del. Vad ser du mer? Nej, men jag ser att när man har kämpat så här hårt och när man har letat så här, som Melanie så fint beskriver, så är man ju också ett på något sätt lätt byte för välvillig omgivning som vill hjälpa och förklara. Ja. Och det kan bli väldigt svårt och man kan bli satt på väldigt långa omvägar där, som kostar både tid och pengar och hälsa för en. Så oftast när man kommer i vuxen ålder så är man ganska trött. Man har gjort ganska många omstarter i livet och till och med omgivningen börjar tröttna på de förklaringarna att nästa gång ska det funka, nästa gång ska det funka. Och sen förstår jag att risken att hamna fel är stor. Flickor med ADHD löper större risk att börja med alkohol och droger. Absolut. Tidigare. Misslyckas i skolan, upplevs ofta allt mer deprimerande än flickor med inte ADHD. Och det är jätteviktigt, därför att den största skillnaden faktiskt på flickor och pojkars ADHD och kvinnor och mäns ADHD, det är inte ADHD, utan det är samsjukligheten. Mm. Det är den påbyggnadsproblematik som kommer till följd av att man inte har fått rätt förklaringsmodell, att man inte har fått rätt stöd, insatser och behandling för sin ADHD. Och då vet vi att i liksom fallet med flickor och kvinnor så har man i väldigt, väldigt stor utsträckning fått testa ganska många olika läkemedel innan. Mm. Man har i mycket större utsträckning än pojkarna fått antidepressiva. Så det verkar som att när pojkar inte mår bra, när pojkar inte fungerar i skolan, då är nästan det första vi tänker på idag ADHD. Och det är bra, därför att ADHD är en vanlig diagnos. En av de vanligaste inom barn- och ungdomspsykiatri. Mm. Problemet är att det inte är det första vi tänker på när det gäller flickor. Utan då tänker vi att någonting har hänt dem. Eller att det är något problem i familjen, att föräldrarna inte är tillräckligt bra. Och vi letar psykosociala orsaker väldigt, väldigt länge innan vi kommer på tanken att fundera om den här flickan eller kvinnan kanske har ADHD. Melanie, vilken hjälp har du fått sen du fick din diagnos? Gud, var ska jag börja? Jag, nej, alltså, först och främst måste jag säga att jag har alltid varit väldigt antimedicin. Jag fick utskrivet antidepressiva till mig, men jag har aldrig velat ta det för att jag aldrig trott på det. Jag har alltid varit så här, men mat och nyttiga grejer. Liksom. Men sen så kom jag till den stunden där jag liksom mådde så, alltså, hade ett himla hälsosamt liv och fortfarande inte mådde bra. Liksom. Och nu när jag har börjat med medicinen, bara medicinen i sig, har gett mig en helt ny verklighet. Vad skönt. Så för dig funkar medicinen? Ja, helt otroligt. Alltså, jag visste ju att jag hade problem innan. Men nu när jag har fått uppleva den här nya verkligheten med tack vare medicinen så hade jag faktiskt ingen aning om hur illa det var. Kommer livet tillbaka till det? Ja, men alltså tillbaka, det känns som jag aldrig levt det här livet förut. Och alla mina vänner och min familj också så här, shit, vad hände med de här sidorna av dig som vi verkligen störde oss så brutalt mycket på innan? Det är bara som att jag så här, gått och blivit så här fem, alltså Melanie 2.0 liksom. Vad härligt. Ja, så att det, ja. Sen skönt att höra att det går att rätta till bara man får hjälpen att hitta orsaken till problemet. Äntligen har jag någon som liksom ger mig råd och hjälp som faktiskt funkar, som inte ger mig någon slags här självhat och misslyckande. För att terapeuter jag haft innan har ju försökt hjälpa mig, men det har inte varit rätt slags terapi. Ja, Lotta har varit stor hjälp där för dig. Tack båda för att ni kom hit. Och Lotta, en väldigt viktig bok har du skrivit. Tack så mycket. Hoppas att det hjälper många. Ja, jag hoppas det också. Mm.